Ledsen att flygdagen ställdes in i sommar. Du behöver inte vara orolig. Jag har fem andra rekommendationer för dig som är militärt intresserad och som vill hitta på något roligt i din semester. Välkomna till kanalen. Jag heter Max Willman, tidigare stridspilot på JAS 39 Gripen och nu kör vi. Nummer ett som vi ska ta är såklart eftersom jag har flygvapenbakgrund så blir det flygvapenmuseum utanför Malmö, alltså vi pratar Linköping, Östergötland. Ett fantastiskt museum, ny utställning som öppnar den 17 juni. Ligger också precis utanför Malmslätt, alltså flygflottiljen här, helikopterflottiljen. Det du ser här är ju alltså byggnaden till Flygvapenmuseum och gränsen mot flottiljen som ligger precis in till flygflottiljen, vilket häftigt man kan om man har tur få se andra starta också, även om verksamheten går ner lite under sommaren så kan det ju komma en SK60 eller varför inte en JAS 39 eller en helikopter för den delen. Men själva museet har massor med flygplan riktiga flygplan, det finns modeller, det finns som sagt ny utställning som öppnar den 17 juni. Där Flygfärdig, alltså eh, om svensk flyghistoria. Eh, massa spännande grejer. DC3an, man den. Den finns ju här också. Eh, man kan gå in i en eh, TP-85 Caravelle, alltså FRAs tidigare flygplan. Det finns massor av häftiga grejer att göra. De har motorträffar med mera, och med mera. Så nummer ett på listan får bli Flygvapenmuseum utanför Malmslätt, Linköping. Nummer två då? Då hoppar vi över till Stockholm, vi hoppar över till Armén, Armémuseum, ingen här direkt. Också ett fantastiskt museum för alla som är militärt intresserade, historiskt intresserade. Massor med trevliga utställningar, fantastisk lokal också på mitt i Stockholm. Och bara lite korta bilder här från, från utställningen mera. Det är väl värt ett besök. Här ska ni ha tid över om ni är lite möpar som jag är. Väl värt ett besök i Stockholm, Armémuseum får vara nummer två. Nummer tre, vad tar vi då? Jo, då kör vi Marinmuseum i Karlskrona. Också ett, ett otroligt trevligt museum. Ligger precis vid vattnet i Karlskrona, så framförallt under, under sommarhalvåret, här har ni en fin bild över Karlskrona. Karlskrona är en fantastisk sommarstad. Inte lika roligt på vintern, eh, inte lika roligt alls på vintern eh, när det blåser och regnar. Men på sommaren en fantastisk stad, jättefin, eh, fortfarande får man anse som nybyggd lokal. Ni har museifartygen utanför, ni har nya utställningar med ubåtshallen och det finns mycket annat att göra i Kaskrona och Blekinge på sommaren om ni inte gjort det. Modellhall, ja, supertrevligt museum, här har ni också en, en fin bild eh, hur det kan se ut eller hur det ser ut och som sagt väldigt, väldigt trevligt museum för den militärt intresserade och alla de här museerna som jag pratar om här är perfekta att ta med ungarna till också såklart. Det är inte bara för pappas eller mammas skull. Och som en bonus här, det här var nummer tre, var Marinmuseum, men som en bonus 3B så får jag väl pusha lite för museum för rörligt skjutstarteri. Ligger ju också utanför Karlskrona på Aspö. Och det är min far som är ordförande, disclaimer för det, i den här föreningen. Men ett trevligt museum, försöker få till så att ni får komma ner på S-platsen. Det är ju massor med häftiga gamla nedsprängda bergrum och annat om, om rörligt kustartilleri. Och nu har man ju plockat bort plockat in igen, Robot 15 på, på lastbil då. Rörlig tung kustrobot Jag är ju tillbaka i krigsorganisationen nu, vilket är lite spännande. Så ibland går det åt det hållet också. Nummer fyra då, det blir ju Vasamuseet, också en eh, ganska så lågoddsare. Eh, Sveriges mest besökta museum har jag för mig. Eh, men som sagt, det är ju militärhistoria i dess renaste form. Skeppet Vasa med allt runt omkring det, Sveriges stormaktstid med mera. Eh, väl värt ett besök även om eh, här har ju de flesta av er säkert varit, men det händer mycket spännande saker och det här är ju en del av vårt eh, militärhistoriska och kulturella arv. Eh, absolut. Vasamuseet väl värt ett besök. Och den sista då, vi har ju den uppmärksamma vi har ju inte rört oss norr om Stockholm, är eh, ju naturligtvis ett museum i Norrland och eh, vi kör Bodens eh, fästning, alltså Rödbergsfortet närmare eh, mer specifikt. Här ska ni ju verkligen få till och få en, en eh, guidad eh, visning. Eh, otroligt häftigt, själv varit nere eh, och byggdes ju på den tiden när man använde istället för grävmaskin och dumper så hade man ju spett och skottkärra och man har alltså grävt sig ner här med det. Väldigt häftigt och all den historia som fanns upp till alldeles nyligen med kanonerna på Rödbergsfortet då som skulle skydda kustvägen neråt landet. Så nummer fem får bli Rödbergsfortet och på Bodens fästning. Väldigt häftigt och väl värt ett besök. Men det var allt jag hade för idag. Som vanligt, kommentera nedan vad ni andra har för semestertips för oss som är militärhistoriskt intresserade. Gilla videon för algoritmen och prenumerera på kanalen. Det är många av er som inte gör det. Följ mig gärna på Twitter, Instagram, anmäl dig till ett nyhetsbrev och vill ni bjuda mig på en kaffe eller en varför inte en Cola Zero eller en Monster så finns det Swish här nere och till nästa gång så som vanligt Flysafe.